Hejsan! Vissa av er kanske känner igen den här lådan vid det här laget. Här hamnar alla mina rester från projekt som jag gör. Jag kanske har stansat ut och inte använder en bit servett. Till och med cirklar. En penna. Och så har jag bestämt mig för att nu ska det bli nya projekt av de här. Jag har redan hunnit göra 2 stycken. Så jag kan sätta länkar under videon och upp i någon hörna, sån här kort kallas det ju. Så jag sätter undan denna. Detta var vad jag hittade idag när jag rotade runt lite. Jag tror det är Bow Bunny. Detta här är i alla fall från en stämpelförpackning. Lite utstansat, jag tror det är Tim Holtz. En sån här glasbubbla som jag har målat med guldfärg. Ja, och sen så tidnings- eller bokpapper. Och sen en tagg i chipboard. Och den har jag faktiskt redan målat med brun akrylfärg. Men jag gör som jag brukar, att jag sätter dem på snabb inspelning. Thank you.
Thank you.
var taggen klar. Och det blev hard times istället för joy and love. Så den åker tillbaka i lådan med rester. Det är en ståltråd som jag har snurrat runt. Också från ett tidigare projekt. Jag tror det blev lite fel storlek så jag fick göra om den. Små bitar av kedjor. Redan färdig hopslagna öljetter. Är också trevligt som dekorationer. Och det som blev över är detta här. Den kanske är lite för liten för, men man vet inte, ibland behöver man bara en liten bit. Och den tycker jag inte passar riktigt in, även om den piffar upp det så behöver det vara fler i så fall. Nu blir jag lite osäker, ska jag sätta någon till? Vi ska se om jag har någonting. Ska vi se. Jag har en sån här guldpenna. Den är inte så bra. För den också öka tillbaka då. Så, är jag klar nu då? Ja. Nu är jag klar. Tack ska ni ha för att ni tittade. Välkomna tillbaka. Hej då!